det här projektet Skogens kulturarv i Kvarkenregionen, det är då ett samarbetsprojekt mellan Sverige och Finland, och det är då Västerbottens län på svenska sidan och Österbottens län på finska sidan. Och där ska vi då byta erfarenheter mellan länderna och lära oss av varandra. Dels olika typer av lämningar, men även hur skogsbruket fungerar i de olika länderna och lite grann hur man skyddar och bevarar lämningar. Så att för att kunna bevara lämningar på ett bättre sätt så ska vi då göra en informationsfilm om hur man bedriver skogsbruk och avverkar runt olika typer av lämningar så att man inte kör sönder dem eller skadar dem oavsiktligt. Det här ser ut som en väg. Men titta, här står det ju. Kärrvägen genom byn. Nu står vi här i byn Fjällboda. Det är troligt att den här byn började som en fäbod. Men sen så blev det då en riktig by. Och den har funnits sedan 1789. Då tog man insynar man den här byn. Och det finns ganska gott om husgrunder, både efter boningshus och ladugårdar och även jordkällare och brunnar runt omkring i skogen här. Vad som är lite ovanligt för det här stället är att det finns ganska mycket växter, planterade växter kvar, trots att den övergavs för mer än 50 år sedan. Här bredvid så har vi då en liten rosenbuske, och det finns på flera olika ställen här i den här dåvarande byn. Andra växter som finns här, det är då aklejor och tibast. Tibast kan vara naturlig, men det är lite konstigt att det finns så mycket just runt husgrunderna, så det är väl troligt att man har tagit hit den och planterat dem för att de är fina eller om man har använt dem på något annat sätt. Och bakom mig här då i den här grandungen så finns då en av husgrunderna här på Fjällboda. Och den ska vi titta lite närmare på. Då har vi då en av husgrunderna här på Fjällboda. Och jag tänkte gå uppfattning om att den är faktiskt väldigt stor. Man ser ju den här stenfoten då som där väggen var en gång. Och i ena änden här så har man då också ett ganska stort spismursröse. Det är då den här stenhögen som är här inne. Och det är väl då antagligen grunden för en kakelugn. Eller det är säkert både en kakelugn och en järnspis och allting. Man samlar ju ofta alla eldstäder till en rökkanal. Och så fortsätter husgrunden ytterligare då en bit. Och går då ända fram till hit. Så att det här har alltså varit en väldigt stor byggnad en gång. Med flera rum och antagligen då också kanske några blomrabatter här utanför. För det är ju där de flesta växterna finns. Det är nu tänkt att vi ska avverka fram alla husgrunder här på Fjällboda. Så vi ska hugga bort alla träd här från husgrunden. Från den här husgrunden och många andra husgrunder här. Däremot ska säljaren få stå kvar, för den tippar inte hela hållen, utan varje stam faller här var för sig. Eftersom när de blir gamla. Säljaren här har ju också ett högt miljövärde. Jag står nu i en fantastiskt fin grund i en källare har det varit här. Och eftersom vi här på Fjällboda inte ska ungefär från den kanten och in mot husgrunderna, där kommer det inte att bedrivas ett aktivt skogsbruk, utan det här ska bli ett besöksmål. Så ska vi ta bort alla träd här inuti husgrunden och de här utanför, så att de inte blåser omkull och bryter sönder den här kulturlämningen.
ett bra tecken på att man närmar sig ett gammalt boställe i skogen, det är rester efter plåthinkar och någon järnspis här och där. Här finns det även rester av en sommarlagård som också ger en indikation på att det finns fler byggnader i närheten. Även den här öppna ytan med blommor är ju en ledtråd att här har det varit en öppen yta förr också. Här är den stora björken här uppe, kallar vi nog för ett vårdträd, alltså ett träd som man har låtit stå kvar och växa ut för att man tycker den är vacker. Och den kan man gärna låta stå kvar sen när man ska avverka här. Inne i det här gransnåret så finns det en brunn som ligger i en del här i området som ska behandlas som vanlig skogsmark, så det ska in och gallras här. Och därför ska vi göra kulturstubbar runt den här brunnen av den anledningen. Både för att ingen ska falla ner, men som en framtida markering också att här finns en kulturlämning. Vi ska gå runt mer och titta på hur det ska huggas här. Det ska både huggas rent husgrunder och gallras ut i skogen så att det ska bli ett trevligt besöksmål. Här har vi nu den här gamla skylten som har suttit vid den här husgrunden ganska länge, och den är inte så lätt att läsa på längre. Så att vi har nu gjort en ny skylt med samma information på, så att vi tänkte vi skulle byta ut den här gamla mot en lite nyare som förhoppningsvis håller några år. Och nu har vi då röjt fram den här husgrunden, tagit bort alla granar och björkar och säljar som var här inne. Och då kommer det ju fram en del saker. Kommer fram en liten kaffepanna där bakom skylten till exempel. Och här har vi då inte ställt några sådana här kulturstubbar runt om, därför att det här ska ju då bli ett besöksmål, så det kommer ju inte att markberedas eller så runt den här. Det här är alltså då Gärde fäbodar som har varit ett flertal husgrunder här. Och sen har man då avverkat fastigheten bredvid. Och när det då de här träden blev friställda så har de då tippat. Så att det var 2009 var vi hit, och då såg vi att det låg fullt med rotvälter längs den här kanten. Och då har de alltså varit här och kapat av dem här. Så det är därför som det ser lite, ligger lite mycket träd här. Och här på Gärde fäbodar så har man då haft minst 3 hus och med tillhörande ladugårdar. Det finns nog fler också, men det som finns på gamla kartor, då är det 3 fäbostugor här. Och nu går jag lite grann längs den här husgrunden så att ni ser ungefär hur stor den är. Den är ganska stor faktiskt. Jag har ett litet hopp. Och det finns då olika indelning. Här ser man då en stenrad som antagligen då är grunden till en vägg. Så det har varit flera rum i det här huset. Och här är då någon, om det är farstukvist eller bro. Och så går den då hit bort. Ser man en liten stenrad här. Och så har vi en sylsten här. Och så har vi då en sylsten här. Nu är vi fortfarande
inom Gärde fäbodars område. Men vi har gått på andra sidan vägen ett par hundra meter och här finns det ännu en fäbod. Och här har man gjort en kalavverkning. Och det här fäboden finns inte heller med i något register, varken fornminnesregistret eller skog- och historieregistret. Utan det är maskinföraren själv som har sett det här när han har avverkat. Man ser husgrunden väldigt väl här och där spis med sjöset. Maskinföraren har ställt kulturstubbar som vi kallar dem här. Som egentligen, de ska vara så höga, men det är ju svårt att mäta från en maskin. Men annars, bra höjd. Men de står på husgrunden och det vill jag inte. De här kulturstubbarna som ska markera den här husgrunden, de ska stå utanför husgrunden här ute. Och det är likadant med den här kulturstubben, står också i husgrunden. Och den, man skulle ha valt en stubbe utanför. Bara 15 meter längre bort har vi en annan husgrund. Och där, det är gjort väldigt bra. Vi ska gå och titta på den också. Här har vi då nästa husgrund. Och här ser man hur man har ställt högstubbarna utanför. Vi har en stor rejälen här. Men man har även tagit till, man får ta till det som finns. Och det är även på den här kanten har man också fått in kulturstubbarna utanför. Och det man alltid ska tänka, man ska tänka att det kommer någon efter mig. Det kommer en markberedare efter mig och den har kanske ingen karta utan måste förstå att innanför de här stubbarna så finns det någonting. Just sådana här skyltar som någon ideell eller hembygdsförening har satt upp, det gör ju också att maskinförare lägger märke till de här husgrunderna när de kommer körande. Så det är, och så blir det mycket intressantare för människor som har vägarna förbi. Nu står jag i en kärdal som är avverkad i samband med gallringen här i området. Och det är ett väldigt fint exempel på hur man ska göra. Man kan se här att det är avverkat träden inne i kärdalen. Jag är bortplockad allihop. Det är nästan inget ris lämnat inne i kärdalen utan det har man har kvistat upp träden utanför. Kulturstubbarna står inte på vallen utan de står utanför vallen i en ring så här. Ungefär lika höga allihop så man ser tydligt att det är kulturstubbar det handlar om. Här har man också sett att kulturlämningen slutar inte här där den här vallen går utan man har insett att kulturlämningen går ända hit bort där. Tunnan har stått och där man har rullat ut tunnorna. Så man har ställt kulturstubbarna helt utanför kulturlämningen. Precis som man ska. Det man också kan lägga märke till här är att det finns inga körskador på den här kulturlämningen. Utan körspåren går helt utanför. Det här är en kolbotten som jag står på nu. Och det är det som är kvar efter att man har haft en kolmila här alltså med, som har varit hög och som man har bränt ur. Och det som är kvar då när man har tagit reda på allt kol och skrapat ur den, det är den här kolbotten. De är svåra att se kolbottnarna, men det man kan ta det på här också det är att det är en helt annan vegetation här. Här finns det löv och små granar, men runt omkring är det ren tallskog. Man kan även se lite på den här vallen som jag går på nu, den här runda vallen, att det är en kolbotten. Här kan man se på provet jag tog här i kanten att det är ett tjockt lager med kol i kanten. Här i mitten var det bara några centimeter.
Nu står jag på kolbotten som vi besökte tidigare och nu har här avverkats. Och det är egentligen inte en kolbotten utan det är två kolbottnar. Så om man tittar nu hur kulturstubbarna är ställda här så står de i en ring utanför de två kolbottnarna. Man ser också väldigt tydligt granuppslaget nu på de här två kolbottnarna. Det här är avverkat motormanuellt, alltså inte med maskin. Så därför finns det inga körskador här heller. Och man kan tänka på det när man avverkar motormanuellt, alltså inte med maskin utan med motorsåg, att man får kulturstubbarna blir nästan axelhöjd, men man får inte ha sågen ovanför axlarna när man hugger. Vi har ju förberett här nu inför slutavverkning så att varken skördare eller skotare ska köra över de här. När markberedaren kommer så kommer han också att se de här kulturstubbarna och inte köra över här. Och att det heller inte kommer att planteras på de här kolbottnarna. Nu står vi mitt i ett fångstgropsystem. Fångstgropar har alltså använts vid jakt främst på älg och ren. Och de äldsta som vi känner till, de är över 8000 år gamla. De förbjöds i lag i slutet på 1800-talet eftersom de var väldigt effektiva. Och då fanns det nästan ingen älg kvar i länet. De här fångstgroparna, de har då använts så att man antagligen har haft någon typ av stängsel mellan. Och så har man då lämnat öppningar där fångstgroparna är. Fångstgroparna har varit täckta av ris eller annat. Och läget är också ganska typiskt för fångstgropsystem. Vi har ett berg, en höjd på andra sidan här och bakom tallskogen där så har vi en älv. Så att det stänger alltså av då en passage mellan en höjd och ett vattendrag. Fångstgropar klassas som fornlämningar så att de är därför då skyddade enligt kulturminneslagen. Här ser vi ett bra exempel på visad hänsyn till en fornlämning och till ett fångstgropssystem. Man har markerat groparna här med kulturstubbar och man ser där borta har man också markerat gropar med kulturstubbar. Och det som är bäst av allt här är att man har lyckats att inte markbereda mellan groparna. Man har också klarat av att inte markbereda inom det här hänsynsområdet. Utan markberedningen börjar 15-20 meter utanför fångstgropsystemet. Eftersom det här är en fornlämning så är det länsstyrelsen som är tillsynsmyndighet och det gäller kulturmiljölagen. När man då ska avverka skickar länsstyrelsen ut ett beslut som talar om att man får göra ett ingrepp i fornlämningsområdet. Och det betyder att man får markbereda och plantera på fornlämningsområdet. Men man får inte markbereda och plantera på fornlämningen och inte heller inom hänsynsområdet som omger fornlämningen. Länsstyrelsen kan också skicka ut ett meddelande som anger vilken hänsyn man ska visa vid avverkning till fornlämningen. Men observera, då har man ännu inte fått något tillstånd till att markbereda och plantera utan det måste man söka separat. När man får ett beslut eller ett meddelande från länsstyrelsen, då följer det också med en karta. Och den visar fornlämningen, var den ligger. Och så visar den också ett hänsynsområde har den ritat in, inom vilket man inte får markbereda och inte plantera. Här är vi nu i samma fångstgropssystem som sist, men på en annan fastighet, på grannfastigheten. Och här kan man se att man har tagit bra hänsyn vid avverkning och ställt kulturstubbar här runt fångstgropen. Men rätt information har inte gått ut till markberedningsföraren. Han eller hon har inte kunnat tyda
kulturstubbarna, vad som har menats med dem, och har givetvis inte heller fått ta del av beslutet där det står att man inte får markbereda och plantera i fångstgropsystemet. För här ser vi att det är markberett och planterat rakt genom fångstgropen. Nu har vi förflyttat oss upp efter Vindelälven, och det finns väldigt många fångstgropsystem mellan där vi var först och upp hit. Och om vi ser på det här, här är också ett fångstgropsystem. Man ser att man har ställt ut kulturstubbar här runt en grop. Man tittar längre bort, finns det markerat en annan grop. Och tyvärr ser det ut så här nästan på vartenda fångstgropsystem där det är avverkat. Man har markberett här på vallen på fångstgropen. Man har markberett här inom hänsynsområdet, och man ser att det är markberett mellan fångstgroparna. Även om vi har väldigt många fångstgropar och fångstgropsystem i länet, så finns det snart inte så många fångstgropsystem som är oskadda och som har klarat sig från markberedning. Lagen som skyddar fornlämningar, den hette före 1988 fornminneslagen. Efter 1988 kulturminneslagen. Och efter 2014 kommer den att heta kulturmiljölagen. Nu står jag bredvid en samisk härd, eller en eldstad. De är inte så lätt att se i skogen. Men det är alltså en ring eller en oval form av stenar. Det här är då det enda som är kvar efter en samisk kåta. Och man har undersökt ganska många sådana här, och man vet att de kan vara 1500 till 100 år gamla. De är ofta en meter eller en och en halv meter stora. Och runt den här har då stått en tältkåta eller en timrad kåta eller en vanlig bågstångskåta. Läget på den här, det är, vi ser att det är tallskog runt omkring. Det är sån här tallheder, det är bra betesmarker för renarna. De här härdarna, de klassas som fasta fornlämningar, vilket innebär då att de omfattas av fornminneslagen. Så man får alltså inte förstöra eller övertäcka eller skada en sån här eldstad. Ja, eftersom det här är en fornlämning så följer du med ett beslut från länsstyrelsen till den här fornlämningen om vilka hänsyn man ska visa den här. Och i det här fallet så har man satt ut högstubbar, måste vi säga, men de skulle egentligen vara mycket lägre. Då har man satt ut stubbar runt den här härden. Men då enligt beslutet så ska det vara, ska man visa hänsyn 25 meter från härden. Och om vi stegar ut här åt sidan så börjar markberedningen 2, 3, 4, 5, 6, redan 7 meter från härden. Så återigen så har man markberett för nära fornlämningen. Nu har vi sett flera exempel på där man har klarat fornlämningar och andra kulturhistoriska lämningar bra vid själva avverkningen. Utan problemet är när man ska markbereda. Och det borde inte vara ett olösligt problem, eftersom det finns ju människor som sitter och planerar var man ska markbereda. Och då måste man kunna till exempel leta fram de beslut som har skickats ut. Och även så ser man ju i de digitala registren att det finns fornlämningar på platsen där man ska markbereda.